titta runt, för det är ju, det är, du kan inte zooma så mycket, den har ingen zoom egentligen, utan men du kan alltid zooma in lite grann. Mm. För att få så det ser normalt ut, som att du tittar. Ja, zoomar du in för mycket, då blir det ju suddigt. Om man zoomar lite så att till exempel inte den ryggen syns längre. Ja, det ska du inte ha något. Och man vill inte se den där kanten som du ramlar in. Nej.